inte har råd, tror du? Nej, hinner inte, va? Sån här firma som bara kör. Här kommer de i flera stycken. Det är ju bara ett läge. Det är plattan i botten. Åker de ut, ska någon ska till Skåne, någon ska upp kanske till... Vad filmar han nu? Vad tog vägen? Här var det. Färja. Vad är det här då? Är det taxfree för de små barnen? Har du en särskild taxfree för de små barnen? Ja, det kan de ju... Den behöver de inte tänka på att öppna idag. Du tittar ju troget. Borta så... Det kanske är lite mindre.